mina raringar och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska jag äntligen visa er hur man gör en halsduk som jag kallar för Merlin. Och den här kom jag på förra året och det blev en sån succé när jag gjorde den här. Jag tyckte att den var så rolig att göra och ge bort. Och Merlin kommer ifrån... Eller namnet Merlin kommer faktiskt ifrån filmen Svärdet i stenen. Eftersom jag älskar Disney. Så fick den det här namnet. Så idag hade jag tänkt att visa hur jag gör den här halsduken. Och för att göra den här halsduken så behövs det 4 stycken nystan utav garnet Helene som man hittar på Rusta. Så 4 stycken sådana. Nu är jag jätteblå mina fingrar för att det är så himla kallt så jag fryser så. Men ni får stå ut med det här, mina blåa händer. 4 garn med Helene från Rusta. Jag gillar att göra ett sånt här stort garnnystan utav det så det blir lite lättare sen när man sitter och virkar. Jag kommer göra en halsduk som passar för någon som är small, medium i halsen. Är man lite större så kan man behöva 2 garnnystan till. Så 4-6 garnnystan beroende på hur stor hals man har helt enkelt. Så det var garnet. Och Helene, garnet hittar ni som sagt på Rusta. Sen kommer ni behöva nål. Träkulor. Oj, nej. Herregud. Träkulor. De här har jag hittat på loppis. Så... jag kan tyvärr inte berätta vart jag har fått tag i de här eller liksom vart de kommer ifrån. Så ni får leta upp era egna kulor helt enkelt. Sax, virknål. Och jag virkar med virknål nummer 7. Och den här nålen kan jag länka ner i beskrivningen. För jag älskar den här, den är så lätt att arbeta med. Så detta är ett plus om man har den här nålen. Så det är allt som ni behöver för att göra den här halsduken. Så nu kör vi igång och virkar. När vi ska virka halsduken Merlin så börjar vi med att göra en vanlig ögla. Två trä på nålen. Virkar den där. Så. Och nu så ska vi göra 105 luftmaskor. Och det passar ju till mig. Jag har ju ganska liten hals. Så har du större hals kanske du ska göra 110 luftmaskor. Men jag ska göra 105 i alla fall. Man kan ju mäta under tiden man gör maskorna. Så vi kör igång. Jag gör 105 maskor. Så, nu har jag gjort mina 105 maskor och nu ska vi sätta ihop de här. Och det kan vara jättebökigt. Men jag har en teknik som jag använder mig av mest som jag tycker funkar bäst för mig. Och då gör man så här, för man vill ju inte att det ska tvinna sig. Så då följer ni. Ni ser maskerna här. Det här är framsidan. Detta är baksidan. De ska vi inte ha framåt utan vi ska ha framsidan här. Så nu följer vi bara. Lägger ner den där. Och så följer vi hela vägen. Framsidan är uppe hela tiden. Nu kommer vi till slutet här. Och det är nu vi ska fästa den här. Då tar vi sista maskan här. Tar upp den. Går igenom. Eller först och främst så tar vi den här. Vänder den så. Så
Så att vi kommer få virka upp och ner kan man säga, för att den här masken kommer hamna längst ner. Tar nålen. Går igenom. Och går igenom båda två. Och nu har vi den här till en hel lång radda som inte kommer att skruva sig om man har gjort rätt. Och nu då så ska vi göra två luftmaskor. Så. Och nu ser ni att vi kan virka med den, så slipper vi den sen. Hon hamnar ju de här maskerna upp och ner, men det gör ingenting. Och nu då så ska vi göra stolpar. Och en stolpe gör man genom att man gör så här. Lägger över garn. Så går vi igenom den här maskan här. Hämtar upp garn. Går igenom. Hämtar upp garn. Går igenom två. Hämtar upp garn. Och går igenom de två sista. Nu har vi gjort en stolpe. Och då gör vi det i nästa maske här. Hämtar upp garn. Lägger över den där. Går igenom två. Går igenom två. Och nästa här. Så här. Hämtar upp garn. Går igenom två. Och går igenom två. Nästa maska. Det blir här. Seriöst, jag undrar vad mina grannar håller på med. Så, går igenom två. Så, nu behöver vi inte virka med den här någon mer, så vi kan lägga undan den. Över. Hämta upp garn. Över. Och igenom två. Och igenom två. Jag tror ni förstår hur jag menar att ni ska göra. Så vi ska alltså göra stolpar hela vägen runt. Så där hörni. Nu ska jag göra de sista maskorna här. Så jag tänkte att vi gör det tillsammans. Så ser ni här att den inte är... Vad heter det? Ni ser att den inte har tvinnat sig. Där gör vi sista stolpen. Så, nu ska vi börja på nästa varv. Och nästa varv börjar vi genom att göra så här. Vi gjorde ju två luftmaskor här. Då går vi bara in här. Hämtar upp garn. Och gör en smygmaska så. Gör två luftmaskor till.
Och så börjar vi bara på andra varvet här. Genom att gå in i maskorna som är på ovansidan här, ser ni. Så då tar vi första maskan där. Här, kom in. Och såklart så fortsätter vi med att göra stolpar. Nästa är ju här, ser ni. Nästa där. Och så fortsätter ni bara så här runt, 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 runt. Ja, ni förstår exakt vad jag menar. Och varje gång som ni ska börja på ett nytt varv, avsluta med en smygmaska. Gör två luftmaskor upp och fortsätta med stolparna bara. Så gör man så här tills garnet tar slut. Och jag spelar in den här videon ganska sent, så jag kommer inte visa er hur vi byter tråd idag. Utan jag kommer få göra en fortsättning på den här halsduken när det är dags att byta garn helt enkelt. När garnistarna har tagit slut. Så då kommer jag visa er hur man byter garn när garnet är slut. Och hur vi avslutar den här halsduken när den är klar. Så vi syns helt enkelt i nästa video. Så hoppas jag att ni hänger på och gör min Merlin halsduk helt enkelt. Och gör ni en sån här halsduk, hashtagga Merlin halsduk. För då kan jag se vilka det är som har gjort den och hur era halsdukar blev. Det skulle vara jättekul att se. Så glöm inte att hashtagga era bilder med Merlin halsduk om ni gör den här. Så får jag se era fina halsdukar. Glöm inte att följa mig på kanalen, så ser ni när den andra videon kommer upp. Så missar ni inte det. Och glöm inte att följa mig på sociala medier. Ha det bra. Hej då.